Jag har en känsla av att en olivgrön nattslända med en CDC-vinge kommer att göra susen idag. Det behövs inte speciellt lång tid innan jag ser flugan försvinna ner i en virvel. Och så sträcker jag och motstånd. Det känns alltid skönt att spräcka nollan tidigt på en fisketur. Även om det inte är så stort. Det är inte speciellt ofta jag ser harren vaka hemma i forsarna. Men de stiger gärna till en torre som de är på humöret. September månad har haft ett bra vattenföre och en hyfsad temperatur och det har gjort att fisket efter harr har varit riktigt, riktigt bra i år. Fisket under våren och sommaren är alltid trevligt. Men höstens färgstrakande natur ger en dimension till fisket. Samtliga fiskar tar på samma torrfluga under dagen och jag är riktigt, riktigt nöjd. Såna här dagar känns det bara för enkelt. Där går jag ut och viftar ut ett par meter lina. Och i första kastet. Tjong, där sitter fisken. En halvskaplig harr när jag landar. Men det mest spännande är ju sen när jag är klar. Jag lossar flugan med piangen för att returnera harren till dess rätta element. När fisken glider ur handen ska jag lyfta upp spöet. Kjola ihop. Sitter en till harr på. Jag tog ungefär en meter ifrån land. Jag tror att det är dags att lägga av när man är på toppen.